Dagens skräll måste ändå sägas var Fingerprint, Rickard. Ja, det blir nog ingen rolig dag för ägarna i Fingerprint när de kommer med, som väntat då, en försäljningsprognos för nästa år och som absolut inte väntat med en ganska mördande vinstvarning för fjärde kvartalet. Ja, ja, och det är ju bara någon månad sedan som de kom med en prognos som ändå var positiv. Hur kan det ha hänt någonting på så, det kanske 6 veckor sedan eller någonting? Ja, det är häpnadsväckande, ja, det här. Ja. Det är 30% ungefär som de sänker prognosen. Mm. Det är anmärkningsvärt.